Nu har vi kommit halvvägs in här i tävlingen och i programmet. Och ni får hålla utkik i videorna, är det små ledtrådar som hjälper er att få reda på vilken video som ska bort. Så håll utkik efter det. Sanna? Ja? Är du fortfarande kvar? Ja, det är jag. Ja, det är jättebra. Ja. Du, vet vad? Jag har lite film här som du vet. Mm. I mitt filmställ. I know. Kan du ta och välja ett nummer mellan 1 och 10? Okej, 8. Nummer 8 då ska vi se här. Ja. Här har vi nummer 8. Här står det ute eller inne. Okej. Okay. Då läser jag vad det står här, en fråga. Sanna, du kommer få två val. Vem skulle du inte kunna tänka dig att vara? Alltså en som ska bort. Tror du okay. Du fattar? Ja. Ja, då kör vi. Okej. Okay. Lena Endre eller Susanne Reuter? Men varför måste jag ta bort någon? Kan jag få välja vem jag... Eller nej, jag vill inte vara så negativ. Jag vill vara båda. Men jag kan väl ha en kompromiss. Om du får välja att du är båda två. Ja. Eller att du inte är båda två. Att jag är båda två. Att du är båda två. De är grymma. De är skitbegåvade och skådisar. Okej. Okay. Vi kör vidare här då. Mm. Fröken Sverige eller Miss Wet T-shirt? Då tar jag bort Fröken Sverige. Varför då? Det är väl sexigt och kul att vara blöt. Absolut. Göran Persson eller Emils grisaknoe? Vem ska bort? Grisaknoen. Varför? Men han har väl inte så mycket att säga till om det är inte så kul. Lite i alla fall, kanske i grisastian. Ja, men det är väl inte så roligt. Kanske inte. Du, vad gäller Roger? Roger är bort. Roger, varför? Men han är så tråkig, han är tråkig av dem. Ja, han är den dryga, va? Ja. Ja. Du vet vad? Nej. Nu ska vi se på en video här. Ja, kul. Ja. Strax är det dags för fjärde videon och då så öppnar telefonslussarna. Och då ska ni ringa in om ni vet vilken video det är som ska bort. Spännande, va? Ja. Ja. Vår egen lilla filmstjärna har vi här också, Sanna. Ja, vad trevligt att du säger det. Du, vet vad? Nej. Jag har ju mina filmer här. Du ska välja ett nummer mellan 1 och 10. Okej, det är dags igen. Ja. Då tar vi nummer 2. 2! 1, 2, här ska vi se. Polisskolan 4 har vi här. Mm. Här står det 444. Och vet du vad? Nej. Här står frågan, vilken video blir nummer 4 då? Ja, det är en riktigt grym kille som är skivaktuell i hösten. Han heter Eminem och här är Lose Yourself. Exakt, nu kör vi den.